Okej. Jag är ett rovdjur! Du är mitt byte! Axel! Det var ju bara för kunder! Låt som en ambulans. Det är ingen klappa. Jag fick en affisch av Emily. Oh yeah! Ja. Kom! Ja! Jag ville bara säga att jag älskar verkligen livet. Och ja, det är, man måste ju verkligen satsa nu när man har chansen. Nej, nu hinner jag inte prata mer. Jag måste ut och fånga dagen, tyvärr. Hejdå! Vi är väl inte jorden av våra föräldrar? Vi lånar väl av våra barn? Pantamera! Aira Pantamera! Pantamera! Gaira Pantamera! Hej! Får jag en pizza med mycket svamp? En så kallad holländsk pizza, om du förstår vad jag menar. Ursäkta en gång till. En minut! Kom igen nu va! You're happy! Happy Boodle! Yay! I'm completely familiar. Hur långt har det gått? Hur långt? No happy Boodles don't show their crotch! No! Kom igen nu, fånga snöpen! Kära på benen! She's a girl, come down! De andra, okej? Det kan ju bli kul nu. Har du på max? Nej, okej, jag börjar. Pulsen är kastrull. Karo. Det var inte den där som filmar nu. Jag kan det vara Alice.